Hej och välkomna till en ny video på kanalen. Idag har jag P12 Victor med mig. Ja, hej. Och ni så här som inte följer min andra kanal, nära som tidigare är känd för Mackan och för Gamon, eller gaming menar jag. Den heter nu Variety Duo, efter som att jag och Victor har skapat en kanal där vi gör musik helt enkelt. Mm-hmm. Ja, så ja, vi håller på att planera och vi ska göra en låt tillsammans. Ja. Som släpps förmodligen någon gång i helgen, typ fredag, lördag, söndag. Någon gång då kommer den släppas. Ja, söndag tidigast nog faktiskt. Ja. Ja, men det släpps i alla fall om någon vecka eller någonting. Och då så checka in the right duo, så kan ni kolla på låten när den släpps och så. Ja, så glöm inte att så här prenumerera på den. Vi kan, vet du så här hur man länkar hemsidor, kanaler och videos i typ så här jag tror det. Beskrivningen så. Ja, men ifall vi gör det så finns en länk i beskrivningen till vår kanal. Men annars så sök bara på The Right Duo liksom, det är den enda. Så ja. Och det är vår kanal tillsammans så. Så det kommer släppas många musik, videos och sånt där. Ja, alltså vi kommer också att vlogga när vi liksom spelar in så här, att vi kommer att typ så här, spela så här in en vlogg när vi så här, spelar in så här musikvideon. Mm. Sen kommer ja det, och såklart också själva musikvideo sen så. Och av den låten vi håller på med då, den heter Cowboy. Och vi har inte kommit jättelångt, men vi ska precis börja skriva texten. Men under de här dagarna ska vi liksom skriva texten, vi ska göra melodin på låten och sen sist av allt göra musikvideo. Och sen redigera allting och så läggs det ut på YouTube. Så då har ni något att se fram emot. Så glöm inte att prenumerera på The Right Duo då. Ja, bye. Hejdå. Hejdå.